Ja, men det är taget. Klart slut. Wow! Wow, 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 wow! Vi har en död över. Hur dödar vi den här? Åh, oh, gud. Åh, oh, nej. Åh, god. Han dör på en gång. Okej, ja. My time to shine. Snyggt. Vi pratade om den på vägen. Bara, gå inte ner i det där. Du, det var machine gun rakt innanför dörren. Ja, så autocentrisk räckte kanske.